Hej och välkomna till julkalender 2017 med Prädi. Tyvärr så är inte han här just nu. Men ni får stå ut med mig så länge. Det här är ju utmaning nummer 8, alltså lucka nummer 8. Det ni ska göra är att ni ska helt enkelt jonglera. Jag tar någonting som jag älskar, nämligen tuggummi. Så jag har, eller i alla fall det är tre olika tuggummiburkar. Så jag har tre olika tuggummiburkar som jag ska jonglera med. Så här kan det se ut. Jag visar även från den här vinkeln så att ni förstår. Där har ni det. Jätteenkelt. Så tills Prädit kommer tillbaka så vet ni vad ni ska göra. Ni ska ta bild på er. Nej, det ska ni inte göra. Ni ska ju filma er. Just det, ni ska ju filma er och lägga upp det på YouTube. Och sen så kommenterar ni här nere. Eller så kan ni också lägga upp det på Instagram när ni gör det här. Och så hashtaggar ni julkalender 2017 med Pradip. Så vet ni om att han kommer säkert till det. Lycka till där ute och vi ses snart igen.